den här videon ska vi visa alla mina fidget toys och de ska betygsätta det. Vi sätter det här. Men de här kan vi. Okej, okay, ja, ni kan ta det. Algotan kommer inte att se dig. Om ni vill får ni visa era ansikten. Nej. Ja, det går inte. Okej, okay. Men alltså ni kan bara... Men nu, jag visar... Okej, okay, det här är första. Jag kan ta det här. Ni får betygsätta dem. Båda får känna. En gul. Nej, grön. En gulgrön. Gulgrön. Men det, vad får den i betyg? Den kan lysa i mörker. Jag tror kanske den får en sexa. Vänta, jag kan inte bara. Ja, Sofia, släpp. Nu ska ni få se en grej. Oj, vänta, vi måste bara... Och... Så ser ni. Wow. Okej, okay, det får sju. Alltså. Ja, men nu, då kan du tända, Sofia. Men den där är samma. Du kan tända. Jag har den samma. Oh, men då får båda de här sju. Ja. Vi kan ha. Vänta. Okay. Nej, men vi tänd för att då ser man bättre. Ja, men de här alla kan få sju för mig. Ja, för då alla kan lysa. Jag har känt på den. Okej, ta den här. Oh my god. Ingen klarar med oss. Det var bara... Den står. Kanske... Hon är en liten också. Där får du fem. Jag gillar inte riktigt slinkis. Kanske fem. Ja. Vad gör Sofia? Kanske... Kanske också fem. Sen är det den här. En poppetball. Med ögon som poppar ut. Men faktiskt tycker jag om såna här. För att jag kanske ger den en åtta. Ja, men... Ärligt. Oh. Min slinkis. Jag har typ en sån här. Men jag, den får också fem. Den här får, ja, den här får också fem. Den här då? Wow. Den stora. Kanske nio, för jag gillar dem. Okej. Okay. För de är roliga. En åtta. Jag tar fram nästa. Om vi gör så här då. Okej, en fidget spinner. Nej, visa den. Så här ser jag. Allgott, vi kommer. Okej, den här kan få typ en du kommer fyra. Bara tycka där. De är inte riktigt jätte roliga. En poppin. Klassik. Ja, men den kanske får en fyra. Jag kanske ger den här en sjua. Ja, den var ganska bra. Okej, jag har nästa sak. Okej. En Rubiks kub. Jag ger den en 10. Jag älskar. Ja, du älskar. Om du så om Freja, om du lyckas med det här då kommer vi få typ 1 miljon likes. Prenumerera på min kanal för jag har stått där 8 prenumeranter. Och jag är inte en av dem för jag har ingen telefon jag kan prenumerera eller min telefon är sönder så jag kan inte. Freja, vad heter du på din YouTube kanal? Det kan vi säga. Men säg det för kameran. Nej, vad fan. Men de kan ju prenumerera på dig, det säger jag alltid att de ska göra. Mina är så jävla cringe-iga. Sofia, då vågar du säga din? Jag har ingen. Jo. Du heter ju... Vad heter du? Jag heter hockey.nörd. Punkt, punkt, punkt. Tre punkter och sen nörd. Okej. Okay. Ska vi gå på nästa? Punkt, punkt, nörd. Eller... Jag tar... Men vi skulle hålla den här. Okej. Okay. Gud, oj, det där var ganska svårt. Okej, med den. Jag ska känna. En unicorn. Vänta, vi ska se. Vänta, alla tysta. Vänta, vänta, vänta. Vänta, hör ni. Skriv igen. Okej, men jag kunde inte göra det. Det är exempel den där. Okej, jag tar nästa. Okej, okay, den här kanske får, men den här får en femma och den här kanske får en sexa. Trea för mig. Sex. Och den där får en tia. Den här får sex. Okej, okay, jag tar nästa. En octopus pocket. Ja, jag har sett såna här jättemycket. Jag har någon. Jag kanske tar en eller inte tar. Man kan göra så här ska vi säga. Jag kanske ger den en femma. Jag kanske ger den en fem också. Okej, okay, jag tar en till fidget spinner. Som är lite sämre.
Ja, den är lite sämre. Mm, det är för att den har fastnat. Den får en två. Och men den är lite nästa. Tyngre. Ebba tar fram nästa. Men den får en två också för mig. Gud. A poppy bag. Jag har ingen sån här. Men jag vill ha den. Jag vill inte ha den. Köp den på marknaden för 200 kronor. 200? Ja. Okej, men min... Nu ska jag känna. Kanske fyra faktiskt. Jag vänta, vi tar en paus en liten stund. Så ni ser oss typ på en sekund. Det är bara ni. Okej, men av mig fick den där poppetan en oj, trea. Den här fick en fyra av mig. Nej, där är den här. Den är vit när man krämmer på den. Åh, jag älskar blå. Det är min favoritfärg. Nero. Gud, med sjua. Såna här finns på K. I Överkalix. För vi bor i Överkalix. Ebba, får jag spela på ditt piano sen? Va? När jag klarat videon. Ja. Vadå, det är ju i de där automaterna. Ja. Men får jag... Okej, men du får visa nästa. Ja, de här också är en automat. Ja, mini-poppits. Mini-poppits. Okej, okay. Den här kanske får en fyra. Jag tar fram nästa. En slimeboll typ. Ja, en slimeboll. Det här är typ slime i sig. Fast inte riktigt, det är typ halv slime. Men den får också en fyra. Den får en fyra. Den får en trea. Okej, okay, en poppit. Gud, den här var jättefin och bra. Den här kan få en sjua. Den här var ganska bra. Prova den här. Det där är nästa. En katt. Nej, men jag fick inte. Ja, men, ja, men betygsätta poppiten först. Ja, den där fick jag nu. En sju av mig. Fem av mig. Jag är inte poppit fan. Okej, kör. Sju av mig. Den här får en åtta. För jag gillar stressbollar. Okej, men min tur att sätta fram en. Och det är en till fidget spinner. Gud, den där var cool. Och jag ger den faktiskt en åtta för att den är fin och den är bra. Ja, åtta faktiskt. Okej, den här är min favorit. Här, vänta, jag, men alltså jag gillar ju vänta, poppit. Ta, vänta, vi tar en i taget. Ta den här först. Den är lite sönder, men... Det där är min... Gul poppit, jag ger den en femma för att den inte är så bra. Okej. Okay. Okej, okay, men den här jag håller på att testa får kanske en fyra. För den var inte jättebra. Jag ger den en... Fyra, jag med. Okej, men nu tar jag fram en till. En jättebra. Det här är min favorit. En björn stressboll. Jättekön. Den får en nia. Oj, tio. Det är tio får den här, för den var jättebra. Den är jättebra. Min favorit. Okej, ska jag ta fram en till sak? Jag får aldrig ta fram saker. Ett, två, tre, en... Vänta. Hermione Granger. Får jag få ta fram den nästa? Hundra. Hermione Granger får en... Hundra. Inte hundra, den är inte jättebra men den är fin. Det är vatten. En nio. Den kanske får en tio. Den får nio av mig. Eller nej, inte en tio, den får en sjua. Den får en nio av mig, men den här får faktiskt en sexa. Jag ger den en fem. Ta en. Okej, okay, men jag... Men jag tar bara så här faktiskt. En stressboll. Med stressel i. Och vit och genomskinliga. Och jag kan inte betygsätta för det är mina kanske saker. Kanske fem. Okej, okay, sen har vi en pop. De här låter sig. Men man ser inte den. Men här är den. Den är gul. Det får en fem av mig. Och jag tycker om dem. Så kanske en åtta. Okej, okay, ja, nästa sak är en stressboll. En till sån här slimeboll. Och den, ja, den får fem. Och sen är det en sån här passerboll. Jag har en sån här. Och jag gillar dem så de får typ en sexa. Det är jättemycket sex. Okej, okay, min tur. En sån här. Det här är Orbeez i. Man kanske inte ser det, men... Är det? Ja. Ja, nu. Och så är det typ de är guldgrejer. De är clear Orbeez. Yep. Men om jag gör... Man kan se några vita. Men nu tar men det jag. Alltså, du får plocka upp allt det där. Okej, okay, och sen är det en sån här. Som jag snodde av min lillebror. Eller jag köpte den för 50 kronor av min lillebror. 100 kronor. Kanske. Det här är min första poppe. Sen. Fyra. Oj. Sorry. Men den här tror jag är Lisa Mörker. Nej. Men den här får... vänta, den byter fem.
Men jag tror nog att okay, den här får... Det. Hade du kanske byta färg? Sju får den där av mig. Okej, okay, men nu tar jag en minipapper till. Den är inte jättebra, så en två. Den där fick sju, den här får två. Den här då? Den där. Den här kan få fyra. Nu vill jag ta fram en grej, fast jag har det. Okej. Okay. Det är den... Den är jätteslimig. Japp, en... Ja. Jag ger den här typ en fyra. Nej, två. Tre. Två kanske. Okej, okay, här. Två får den där. För jag gillar inte. Den får en trea med. De typ äcklar ut mig. Jag vet. Det är också den. Men nu är det jag. Ska klippa en finne. Det här är en finne, tycker jag. Men nu är det den här. Det är som en fidget spinner. Det är en borta. Eller? Ja, men det är ingen. Det är som en fidget spinner. Och en tango. Ja, eller vad heter det? Tango? Nej, det är inte. En sån här. Ja, men den här får de är typ samma. Ja, så den här får också tre. Ja. Ja, och sen har jag tre såna här, ni vet ju alla. De känns exakt samma, så fyra av dem. Två. Men här har vi en till fidget spinner. Den bästa. Inte eller inte bästa. Den vi tog först är bäst. Oj, alltså, den här är bäst. Den här kan få typ en fyra. Någon har fått den där. Okej. Okay. Den här är jag redan. Låst stressboll. Den här tror jag redan hade. Nej. Eller om det var den. Jo, du. Eller så någon. För jag hade visat den. Men jag ger den här en till sån här stressboll. Ja, den vet ni hur sen för ni har sagt. Och den sista. Det sista. Inte en marble. En marble mash. Nej. Så det var en lila. Det var det. Så det var våran video. Varför mig? Ja. Där är Freja. Och Sofia. Jag så hoppas ni gör. Ja. Om ni vill ha en till video, om skriv vad ni vill ha för video, okay. Så gör vi den. Nej, ska vi typ göra ändå vi slår in julklappar. Ja, det gör vi någon gång eller idag eller någon dag. Ser ni mig? Ja. Konstigt kanske. Ska vi göra? Men hej då. Hej då. Hej då. Gör med dem som lyser i mörkret. Hej då.